Vi ser framförallt hur många människor aldrig ens får sitt första jobb. Både på grund av höga skatter och risk för bidragsberoende, men också för att många saknar de kunskaper och erfarenheter som krävs på den svenska arbetsmarknaden. Detta är det nya utanförskapet, och det är ofta unga och utrikesfödda som drabbas allra hårdast. Av de som är inskrivna hos Arbetsförmedlingen tillhör 7 av 10 så kallade utsatta grupper. De flesta är utomeuropeiskt födda och personer som saknar gymnasieutbildning. Deras ställning har försvagats när andras har stärkts. Jag vill inte svartmåla. De flesta ungdomar går fortfarande till jobbet eller studier en vanlig dag. Några av världens främsta talanger inom forskning och entreprenörskap har löst sin första ekvation eller startat sitt första företag i den svenska skolan. Och varje dag går 800 000 människor som är födda i ett annat land än Sverige till jobbet. Det är fler än någonsin tidigare. Människor i Sverige och människor som kommer till Sverige vill inget hellre än att jobba, och de allra flesta tar också chansen trots hinder. Men vi får heller inte skönmåla. Det nya utanförskapet är svårare att bryta än det gamla. När andra vill möta utanförskap med ursäkter eller passivitet, tillsätta samordnare eller inte göra någonting alls åt saken, vill vi moderater ta tag i den här stora men viktiga utmaningen. Vi ger inte upp om någon. Vi ger oss inte förrän vi har skapat fler vägar framåt, fler vägar in, fler vägar till det första jobbet.